Programmet från Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Salming, Actic, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad och Team Sportia. Hur känns det nu inför starten här? Det känns faktiskt jättebra. Jättebra väder och så det skulle bli kul. Vad är din målsättning då? Att inte komma sist. Typ. Men du brukar tävla i triathlon eller? Nej, detta är min tredje tävling bara. Så att det, jag är nybörjare för i år. Men du gillar det? Ja, jag tycker det är jätteroligt. Det var min sambo som fick in mig på detta, så ja, jag gillar det. Hur har du laddat upp då? Denna veckan har det inte blivit särskilt bra uppladdning, men det går nog bra ändå. Och förutsättningar, perfekt väder va? Ja, perfekt väder. Så jag hoppas att jag kanske slår något rekord på min tidigare som jag kört sprint. Vad gillar du, cykling, löpning eller simning bäst? Löpning är väl det som jag har gjort mest, men annars gillar jag cykel också. Simningen går så där. Vi kör stafett, så vi är ett lag. Det känns väl lite nervöst. Ja, lite pirrigt. Hoppas på en bra insats från oss allihopa. Ja, och roligt också. Ja. Mm. Vem springer och vem simmar och vem cyklar då? Jag springer. Jag cyklar. Och jag simmar. Det har ni lagt upp, det är det ni är bäst på eller? Ja. Uteslutningsmetoden. Hon är gulig på att simma och hon är gulig på att springa. Det blir cykeln kvar åt mig. Hur har ni laddat upp då? Ja, laddade med Vansbrosimmet förra helgen, så det blir lite kortare distans bara. Så. Ja, vi tränar väl på som vanligt, har cyklat lite grann innan, så här, men ja, nej, kör på som vanligt. Ja, jag har väl försökt ta det lite lugnt nu den här veckan. Ja. Vilat dig i form? Ja, lite halvt om halvt. Vad är målsättningen då? Vinna. Ja, precis. Ja. Jo, men det är det ju. Vi försöker vinna. Och sen har vi målsättningen med våra egna tider då. Lite grann nu. Hur fort vi ska springa och cykla och simma. Ni brukar tävla i stafett så? Nej, inte direkt. Första gången. Första gången. Mm. Jag har gjort triathlon förut, men ingen stafett förut. Mm. Jag har gjort det en gång tidigare. Ja, då blir det lite spännande då. Nej, det blir kul det. Lycka till. Tack så mycket. Hur känns det nu? Nervöst. Gör det. Men väldigt roligt samtidigt. Brukar du tävla i triathlon? Nej, det är min andra tävling. Så det. Mm. Hur laddar du upp då? Ja, jag kör väl lite simning ute och löpning och cyklar som vanligt. Så. Ja. Vad är målsättningen då? Ha kul. Faktiskt. Och njuta av det jag gör. Det är därför jag håller på med det här. We'll be right back.
bra. Det var jättekul. Jobbigt som ja, vanligt. Men det ska vara jobbigt, så det var kul. Kan du beskriva loppet? Trång simning. Jag är ingen van simmare. Och sen rolig cykling. Jättekul. Varmt. Och löpningen var också varm och lidsam, fast med glädje. Vilket trivs du bäst med? Ja. Löpning, för att det är jag mest trygg med. Men cykeln är ju förbaskat kul. Kosta triathlon då, vad tycker du om det? Jättefint arrangemang. Jag vet inte, alltså, det är ett jättefint arrangemang, sen blir det inte sämre med vädret. Ja, men vi är nöjda, det känns bra, det var kul. Det var himla roligt, så det gick lättare än vad jag trodde. I varje fall för mig. Vad var ni bäst på? Löpning, cykling eller simning? Simningen. Hon gick upp som femmor vattnet. Ja, det var skönt att simma idag. I värmen. Ja, eller hur? Hur påverkar värmen när man simmar? Inte så mycket faktiskt. Det gick bra. Det funkar. Och löpningen då, funkar det? Ja, okej. Okay. Det var inte min bästa dag. Men jag plockade ganska många placeringar i alla fall. För vi hade ju, jag var ju lite mer utvilad än många av de andra, så att säga. Vad tycker ni om arrangemanget då? Det var toppen. Strålande. Allting har fungerat perfekt. Funktionerar, avstängningar och väder. Sen har det varit kanon. Så ni är nöjda? Ja, absolut. Det blir fler gånger. Ja. Mm. Jo, det känns bra nu. Ja, det var varmt. Ja, hur påverkar det? Jo, när man inte är van nu så känns det ju faktiskt. Så att det tur att det var så lång löpning och cykling faktiskt. Men du brukar tävla i triathlon eller? Nej, det är en av de första gångerna faktiskt jag kör. Så. Hur kändes det då? Jämfört med förut eller? Ja. Ja, det beror på, man, det är ju nytt år nu. Om man inte tränat så mycket så känns det ju rejält. Jag tänkte precis fråga dig, hur har du laddat upp? Jag har faktiskt vilat mig i form den sista veckan. Ja, lite simning men inte så mycket. Och Kosta Triathlon, vad tycker du om detta? Jättebra. Jättefint arrangerat och bra bana tycker jag. Så nu kanske det blir fler triathlon då? Ja, det tror jag nog faktiskt att det gör. Ja, väldigt, väldigt gott. Det var väldigt fint löp och fint väder och fint att göra något morsomt i sommarferien, tänker jag. Så det är väldigt bra. Det här var ditt andra triathlon, sa du? Ja, det stämmer det. Hur känns det då? Är det någonting du vill fortsätta med? Ja, absolut. Jag har ju gjort en del träningstriathlon och så begynte jag i fjol. Tidligere gått langere enn og sånne ting, så hadde jeg lyst til å prøve noe nytt. Så da er det jo sånn at alle skal jo begynne med triathlon, så da ble det. Hva gjelder du best da, simning, sykkel eller løpning? Det er egentlig løping som er min greie. Det er der jeg har de beste, sånn relativt sett, beste tidene, men jeg ser at jeg hevder meg sånn greit på sykkel, mens svømming er jo desidert mitt dårligste område da, som jeg fortsatt jobber hardt med å prøve å bli bedre på. Hva gjelder du Kosta Triathlon da? Ja, veldig bra. Det var helt supert og veldig fin, sånn, fint område her, og veldig sånn alt på ett sted. Fint å svømme i ferskvann her ute, og god temperatur, og ja, utrolig bra. Ja, det gikk bra det. Ja, det tycker jeg. Simningen var ganska trög. Jag hade ganska mycket puls och sådär, men cykeln kändes riktigt bra och löpningen okej, okay, tycker jag. Vilket är ditt favorit, din favoritgren? Egentligen är löpningen. Alltså jag är ju liksom löpare ifrån början och sen har jag sadlat om till det här liksom mer och mer, men idag var det tungt, så idag var nog cykeln det som funkar bäst, tycker jag. Hur har du laddat för det här? Jag har tränat ganska mycket. Jag har tränat stort sett varje dag och sen en vilodag dagen innan här nu då. Vad tycker du om Kosta Triathlon? Jättefint arrangerat tycker jag. Det här är första året som jag kör faktiskt. Men är jättebra. Miljön är underbar. Ja. Så det blir en gång till kanske? Det blir massor med gånger tror jag. Mm. Nej, det är ganska bra. Bättre än förväntat. Trippelbrun! Hur kändes loppet liksom, kan du beskriva? Eller svømmingen er jeg ikke så veldig god på da. Så det var jo mye å ta igjen på syklingen, så tok jeg igjen mest på løpingen da. Hvilket gillar du mest? Løpingen. Hur har du laddat för den här tävlingen? Man säger tack. Jag får mig mest trent som vanligt, men så det är egentligen långrenn jag driver med då. Så jag tar liksom triathlon med in i träningen min.
Halsta Triathlon, vad tycker du om tävlingen? Nej, det var väldigt bra uppsatt konkurrens och väldigt fint och väldigt lätt att veta var man ska växla och sånt. Josefin Gulle! Vad tyckte du om vädret? Var det jobbigt i värmen? Nej, det tänkte jag inte på. Nej, det var väldigt fint väder i alla fall. Programmet från Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Salming, Actic, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad och Team Sportia.